Äta smash. Får jag så dricka slaska att ställa på en rädd för djur? Jag tar på fan! Hey, hey, hey. Help me! It's wide open. Jag måste säga. Jag var ganska full av det. Jag satt och funderat när jag drack det här vattnet. Det här lugna vattnet. Och jag skulle binna bli stor. Fann ut att för att bli en god skilöpare så måste man ha dröcket lite, någon liter vatten. Varsågod. Det är tufft att vara en skörande harbunga. För mig som en viking, som man sjunger sån... Äta smash.